Ja, Magnus Huse är tillbaka i vinnarcirkeln nu när han vinner med Keep Gamble, 12:e segern i 20:e starten och 4:e raka för en unik häst som gör det väldigt, väldigt bra, väldigt ofta, Magnus. Ja, han är rolig. En jäkla rolig häst faktiskt. Utveckla rolig. Men det är som, man kan köra precis hur man vill. Jag tror inte han kan bli trött. Han är så där otäckt stark. Ja, men lite så är det när man tittar på sidan, att du kör fram och ja, han bara är gåvillig. Ja, men man kan som sagt köra precis hur man vill. Han har aldrig visat något trötthetstecken, och nu har jag blivit snabb också på, eller han är väl bara 5 år, men han var inte så snabb som 4-åring, men nu är han snabb också, så det är en härlig utveckling på. Ja, och vunnit 12 av 20 starter också. Det blir spännande även i fortsättningen. Ja, det känns som att det bara början. Han tar ett steg hela tiden, så det blir spännande nästa år. Du, apropå bra hästar på V86 senare, Melby Mammon, vad säger du till spelarna? Han har ju sett väldigt läcker ut i de här två segrarna. Det ser ju väldigt bra ut på pappret. Om man gör om loppet han gjorde senast, ska det vara bra chans såklart. Du, vill säga grattis till det här. Det var väl passande också, Magnus, att du vann just Ramuddens lopp. Ja, jättekul. Vi träffar ju Ramudden-gänget här innan också, tävlingarna. Så det är kul att de har ju satsat väldigt hårt, att de är här många och kollar. Så att man också kan vinna något lopp då. Snyggt jobbat. Stort grattis. Tack så mycket. Ska vi ta något prat med ägarna också? Någon ägare? Får vi bara höra hur känslan är efter en ny fin insats. Ja, den är bra såklart. Ja, jag är extremt nöjd med honom. Han gör egentligen inga fel. Och, ja, jag är jättenöjd. Kan inte bli trött som Magnus. Det är en bra egenskap. Ja, det kanske inte är hela sanningen. Nog kan bli trött, men han har alltid varit stark och rejäl och oöm. Och det är sånt som man uppskattar. Häftigt att se. Stort grattis. Tack så mycket.